Toffe är gott, men han är så där faktiskt. Vi går där ute, bottnar inte du? Du måste ha flytvästen på dig då. Jo, vi är gott. Du säger inte emot oss, vi fan. Det stämmer vi. Han håller sig inte uppe som Ellen med puffarna bara. Nej. Alldeles nu så sjönk han under sig kanske. Ja, ja, ja. Men jag tror jag måste köpa större puffar. Ellen ser mycket större. Vi såg då. En vuxen som var en tarpa. Brinner upp med vattnet med kläder på. Och de där puffarna är nog...